Hej och välkommen till Ljudboksklubben igen. Jag heter Peter Karlén. Vid min sida så har jag författaren, min bloggkollega och tillika namne Peter Westberg. Så sitter vi här igen. Ja, och vi gör samma sak som vi har gjort flera gånger om. Det där slogs av en tanke häromdagen. Vi är lite som Filip och Fredrik, fast på en rejäl dos valium. Ja, jag håller Nu Vi vidare. Nästa programpunkt är att vi gör samma sak som vi brukar göra. Nämligen i i det här fallet igen. Två böcker. Dubbelrecension igen. Dubbelrecension igen. Dubbel ja. ja, favorit i repris. Så är det. Enklare eller svårare är det inte. Nej. Kör vi. Veckans bok är Peter Gissis En avgörande ledtråd uppläst av Gunilla Leining. Och då gör vi som vanligt, ställer oss frågan vad är det här för bok och vad handlar det om? Gissi en gång. <laughs> uh, nej, men det här är en deckare i Göteborgs miljö, där, av mitt försök till skämt. Ja, det, det, det fanns ganska uh, Här följer vi Michelle, en före detta polis som utbildar sig till rättspsykolog och är engagerad i jourhem för misshandlade kvinnor. Och hon övertalas att ingå i en eh, gränsöverskridande utredningsgrupp när en ung kvinna påträffas mördad i skogen norr om eh, Göteborg. Mm. Eh, där tar vi avstamp. Mm. Ett mord av en ung kvinna och en, eh, en rättspsykolog. Det där? Ja, ja. Före, detta, före detta polis men numera rättspsykolog. Eh, Ja, det, det, alltså det, det ramverket är ganska igenkänt. Ja, det är lite klassiskt får man säga. Ja. Eh, samtidigt så... så för jag, jag har verkligen funderat, sticker den verkligen ut? Jag har klagat på att saker och ting inte sticker ut. Men det kanske det inte gör, men jag tycker nog ändå att det finns. Det finns saker i den som jag, som jag verkligen gillar. Jag, jag gillar att, att eh, han tar upp ganska viktiga ämnen runt själva brottet. Ja. I det här fallet då äh, utsatta kvinnor. och Vi får följa med och följa ett antal mm. av dem och framförallt allt engagemang i det hela. Precis. Och jag får nog ta och hålla med. Alltså det, I grund och botten så sticker den inte ut eh, varken karaktärsmässigt eller intrigen. men den är ändå så pass välskriven och jag tycker att han får till ett väldigt bra driv så att det gör mig liksom inte så mycket. Nej, faktiskt inte mig heller. Jag, jag, eh, är det som så att man börjar fundera på det, då är det någonting annat som saknas. Ja, och det kanske i det här fallet, som sagt, ja, jag håller med, jag tycker om den. Det kanske det, det lilla extra saknas. Skulle jag jämföra det här med film, i och med att jag är väldigt filmintresserad, så skulle jag kanske säga att det här skulle nog vara den typen av film som jag kanske sitter och kollar på en söndag när jag är lite trött och känner att ja, men det här var en okej okay underhållning men kanske ingenting som jag lägger på, på minnet jättelänge. Och det, det innebär att det är fortfarande underhållande. Det fungerar väldigt bra. Ja, nej, det kan jag faktiskt hålla med om. Och som sagt, jag upptäckte Petter Gissi... Nu var jag tvungen att gå tillbaka i mina ruller. 2006 och 2007 lyssnade jag på ett par av hans tidiga deckare. Mm. I Göteborgsmiljö, andra karaktärer än de här, men det är ändå ett antal, ett antal år sedan. Eh, sen har ju vi läst på lite grann och sett att han, han lämnade deckargenren under ett antal år och skrev barnböcker eller ungdomsböcker och yes. i, i, i skolor med, med dem. Och kom sen... Gick sen i pension. Men suget att skriva blev lite för stort så att han ställde sig frågan om man kunde igen. Och det här var då den första. Du de, de vet att det finns en till ute? Asien. det, ja, det stämmer. Det. Och baserat på betygen, alltså den har relativt höga betyg. var ja. 3600 betyg på Storytel, så att mm, det, det, det fungerar det. uppenbarligen bra. Det är inte bara vi som tycker att den är bra med andra ord. Och som sagt, han, han själv upptäckte ju ljudboken då i samband med det här. Så att det, det kan hända att vi ska ha med ytterligare en Peter i, i podden vid, vid tillfälle för att, få, en, för att få, få det perspektivet. Men låt oss hålla oss till, till själva... Det hade varit lite kul, för då är det nästan tre generationer Peter. <laughs> till och med det. Ta oss det. <laughs> ja, vi, får ta och, vi får ta och kolla upp det. Mm. Eh, men som sagt, det är... Det finns ett antal vändningar i boken som, som, ändå, som ändå funkar. Och, och som sagt, jag gillar Michelle som karaktär. Hon är också eh, lite kantig och lite... Alltså, det, det, är inte, det, det finns någonting där. Och hennes, liksom lite grann... Inte rädsla, men, men ovilja. Att, hon har ju lämnat polisen av en anledning. Ja men sen blir hon ju indragen och involverad i det på ett sätt som man kanske inte blir i vissa vanliga polisdäckare. och Nej. Jag tycker också att det är lite kul att hon, alltså hon har ju polisarbetet i, i nacken så att säga, men mm. hon är inte polis. Så det är ingen klassisk dussindeckare så, det är inte en alkad tjurig polis som ska lösa ett mord. Absolut inte, och, och för, för, för samtidigt att, att, att huvudpersonen är äh, rättspsykolog, det är ju inget, det är ju liksom inte, det är inte unikt i nej, sig. Nej. Så det, så det är alltså att vi behöver inte ha själva polisen. Den där köper jag liksom utan så. Men, men ja. Eh, ja jag, jag vet inte riktigt hur gammal hon ska föreställa sig vara. Nej, det vet jag faktiskt inte. Hon är inte purung och hon är inte jättegammal. Nej, kan man tänka sig 40-45 eller någonting? Ja, jag skulle nog, ja. ja. Det, det är en fråga att ställa till, till författaren. Mm. Men det jag tänkte på var att Gunilla Leijnings röst passade väldigt bra. För Även om hon då... Eh, jag, jag tycker då inte 45, jag tycker det är ungt fortfarande. Men det, återigen, det är eh, så, så Gunilla Leijnings lite mognare röst... För hon är väl ganska liksom, tillbakadragen som person? Mm, vi mm. Ja. Nej, men jag, jag håller med, jag tycker att det passade väldigt bra. Och Leining generellt är väldigt, väldigt bra. Det är väl sällan jag har tyckt att hon har inte passat in någon av böckerna hon läst. Så att det, här... det, det är för sig, det är för sig sant. Så att... Har vi någon mera klor på den här boken som... som... Nej, jag tycker nog att jag har tagit upp... Alltså återigen, ämnet är ju aktuellt. Jag kan tycka att det, det kanske känns lite uttjatat med... Vi bitvis uttjatat med våld mot kvinnor på det här sättet. Det känns som att det är ganska gjort. Samtidigt så är det ju liksom ett viktigt ämne. Ja, och om det då är en, en man som är 70 plus som tar upp det ur det perspektivet så är, det kan man få en fjäder i hatten. Ja, men det, det, det tycker jag också. Jag, jag tycker också att, för det här är ju någonting som ibland diskuteras, att men kanske inte alltid är jättebra på att gestalta kvinnor. Nej. Och Det tycker jag att det... Peter lyckas väldigt bra med. Ja, jag brukar ofta sitta och fundera över, så att säga, personen eller författaren. Om det är en man eller en kvinna, gammal ung, och så vidare. Ibland så kan man ibland så lyser det igenom ja. eh, erfarenhetsmässigt. Det kan vara liksom allt ifrån hur du beskriver en Eh, en klänning till hur någon har sminkat sig eller hur man använder en skiftnyckel. <laughs> eh, men överhuvudtaget så, så kan... Det finns vissa saker som kan avslöja. Mm. Men jag tycker ändå likadant, så att säga, kan man, om, man, om man då är lite äldre om man använder lite gamla uttryck. Eh, men jag tycker inte att man kan det här. Nej, jag kan tycka att man, man... Jag kan märka det på sättet den är skriven och hur vissa saker är beskrivna kring våldsdåden och deras preferenser. Alltså, vissa sådana saker tycker jag att jag kan identifiera att det är en man som har skrivit det. Men just gestaltningen av Michelle tycker jag känns väldigt... Mm. Mm. Könsneutral. <laughs> är det bra? Ja, i det här fallet är det ju det. Då tar vi och sätter ett betyg då. Ja, kan jag på början? Ja, börja? För min del, som sagt, välskriven, bra driv. Jag gillar den, men det, det sticker inte ut jättemycket för mig. Det, det slutar på tre och en halv, men det är ganska nära en fyra för att den, den, är, den har någonting som jag gillar. Som sagt, den avgörande ledtråden av Peter Gissi. för mig, jag gillar Michelle som huvudperson. Mm. Jag gillar spänningen, jag gillar vändningarna som, som ändå finns där. Och det här med att det finns någonting mer runt själva grundhistorien i form utav att man tar upp viktiga saker. Så mm. det får bli en fyra för mig. Trevligt. Mm. Då går vi vidare. Då Då kommer vi till veckans andra bok som är Benny älskar Baklava av Mikael Gisander. Det här är ju hans debutroman och den är dessutom nominerad i Storytel Awards just nu. Så vad handlar historien om Benny och hans förkärlek för barn? <laughs> ja, alltså... Eh... Ove... Förlåt, Benny. Eh, han är en ganska enkel man. Han, eh, han är unkar, han har en VVS-firma. Eh, och eh, den kräver av livet även att ölen ska vara kall och att Liverpool ska vinna sina matcher. Mm. Ungefär så, bor i en småstad. Eh, och Sen så flyttar en syriolsk kvinna in i huset bredvid tillsammans med sina två barn. Och det kan man väl säga att det rubbar Bennys cirklar. Mm. På mer än ett sätt. – Precis. Eh, – Och... Ja, vi måste, vi måste börja med elefanten i rummet. Alltså, ja, alltså att inte dra paralleller till Fredrik Backmans En man som heter Ove, det går inte. – Nej, det är fullständigt omöjligt. – Ja, men samtidigt så tycker jag inte att det... Alltså, jag jag är ju jag tycker man får... det ska inte sägas nog, men man får inspireras utav andra. – Ja, men sen är ju så här. En man som heter Ove är ju kanske unik för oss i Sverige för att den blev en sån extrem succé. Men det finns ju så mycket liknande. Vi har liksom I filmvärlden har vi ju Livet från den ljusa sida med Jack Nicholson. Det finns ju hur mycket som helst, så det är ju ett välbeprövat koncept redan inom. Grinig gubbe ett. som ställs inför ett dilemma och det visar sig att han har ett hjärta av guld någonstans långt inne. Mm. Det är ett klassiskt koncept. Men återigen, man, man drar genast naturligtvis. Ja, jo, men alltså det är, det är lite, lite för många tick in the box för att inte göra det. Benny är lite yngre och så vidare. och så vidare. Det, mm. det, men men det, det går inte att inte Nej. parallellen. Sen ska jag ju säga att jag blir ju lite smått förälskad i Benny direkt. Alltså jag, jag älskar ju den här typen <laughs> av enkelspåriga bakåtsträvande och just det här med mobiltelefon. Alltså, han är så jäkla lik Conny i min, min Gourmand. De, de skulle kunna vara liksom sladdisar eller brorsan Eller han skulle kunna vara ja. hans farsa. Ja. så mycket som verkligen... Det, ja, det är så exakt likadant. Jag, jag, jag som precis har skrivit här att, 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 att det finns nog en hel del Benny i dig och mig. Nu... Nu är vi inte ungkarlar och rörmokare. Jag jobbar i alla fall i VVS-branschen. Så nu så så. Du får du har ju 80 nu får Liverpool. Så att, så att slår vi ihop dig och mig. Vi är <laughs> Men vi är kanske inte riktigt lika enkelspåriga. och kanske inte li, li, riktigt lika fördomsfulla. Nej. Nej. Men, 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 men. Men, men som sagt, jag förälskar mig också i Benny. Det är av... Vi tar kanske två, tre meningar i den här boken när jag känner att det här är en karaktär jag kommer tycka om offentliga. Ja, alltså. Och för då den fotbollsintresserade, i det här fallet jag, så börjar alltså boken och beskriver det vad jag skulle säga är värsta fotbollsminnet i, som jag överhuvudtaget har. Liverpool har en stor spelare de senaste 20 åren. Det är Steven Gerard. Han har aldrig vunnit Premier League trots att han varit jättenära. Och de spelar en avgörande match mot Chelsea och han snubblar och Chelsea det är emot Så börjar boken. <laughs> eh, men, men som sagt, det finns en hel del fotboll i boken. Eh, men lite grann som andra böcker med fotboll som vi haft uppe så är fotbollen en... en, en det är, en schablo, det är liksom någonting som, som flyter på i bakgrunden. Det handlar inte om... Färre sparkade straffar och fler knäckta bira. <laughs> uh -huh. Kanske den, ja. Eh, men som sagt, han använder, ändå, han använder ändå fotboll som någon form av Röd tråd. Ja, men det används ju ofta i liksom olika metaforer och Bennys sätt att tänka. Det är ju ja. verkligen inpräntat i hans DNA kan man säga. Det är, det är jäkligt underhållande. Absolut. Men som sagt, boken handlar ju om människor. Ja. Det är, det är, liksom, det är människors äh, felbrister goda sidor. Det är ju liksom själva... Det är ju själva huvudtemat i boken. Eh, det och småstaden. Mm. Och även där småstadens fel och brister. För jag menar, en småstad kan vara fantastisk vad det gäller sammanhållning och, och att liksom du, du hjälper varandra och sådana saker. Men det är lika illa åt andra hållet när det då kommer in någon utifrån som inte passar in i det här. och I det här fallet så utspelar det sig i Klippan. Och ja, det spelar ingen roll om personen som kommer utifrån är från Malmö eller om den är från Syrien. De är utifrån. Ja. Problemet i det här fallet och då också i många andra fall det är att ja, det är till och med lite värre att du är från Syrien. Och när det är värre att du är från Syrien jämfört med Malmö då kommer vi in på rasism. Och Det är också liksom en, en, en del i det här. Mm, det skulle jag säga är ett väldigt stort tema, för att i det här, Benny har ju sin vänskapskrets och där är det ju väldigt mycket rasistisk jargong skulle man kunna säga. Benny är ju meddragen i det där men kanske lite mildare och han är väl liksom, nu ska vi inte spoila för mycket naturligtvis, mm. men det är klart att det blir förvecklingar och ja. det leder till någonting fint med komplikationer och så vidare. Och det är en klassisk historia men det, det är ett stort tema i det hela. Ja och som sagt, det är, det är alltså rasismen är tyvärr en väldigt förekomma. och det är ju i samhället. så ja. Det är ju liksom inte... Nej, det är, det är inte så... så ja, absolut. Eh, och i det här fallet då kanske lite mer lättsmält än om vi tittar på en, en förortsdäckare där den liksom ja. beskrivs på ett hårdare sätt. Här blir det, det blir lite runda kanter och rosa skimmer runt det, men det är fortfarande illa. Jo, men allvaret finns. Ja, absolut. Och, det, och där... där eh, som sagt, om man, nu, om, man nu är, om man nu ska recensera boken och man är lite nu, så... Hur ringer min telefon? <laughs> om, om man nu har lite... Alltså, som sagt, jag, jag tycker att boken är... Den är skärmig, Den är, den är lättsmält utan att, utan att det liksom är, är det någon nedsättande idé. Eh, men som sagt, om man nu har lite ben i sig så måste man ju vara lite i gruppen. Man måste ju liksom påpeka att man ska surra lasten. Man måste ju påpeka att trottoaren ska vara skottad. För det står ju faktiskt i bestämmelserna. Så, så finns det ju liksom några sådana här små saker att faktiskt liksom haka upp sig på. Boken är ungefär nio timmar lång. Ja, man kunde är lite gott den, Ja, alltså intrigen i sig är ju väldigt enkel och klassisk, så det, det hade man nog definitivt kunnat göra. Jag upplever nog inte att den känns jättelång. Men jag, jag förstår vad du menar. Ja, och eh, det var ju inte så svårt att... Äh, man Lite mer än hälften kvar så förstod man ju hur det skulle sluta och vad som skulle ja. na, Alltså återigen, yeah, på gott och ont. Eh, och så finns det några karaktärer, några som är lite, lite på gränsen för naiva och på lite på gränsen för schablonmässiga. Mm. Sku man skulle kunna slipat av de kanterna och fått dem. Ja, nej men jag kan nog hålla med. Det finns vissa små genvägar och saker som kanske känns... Ja, man hade kunnat ta ut svängarna lite mer. Mm. Ja, jag tycker rektorns beteende när, när, när sönerna till blir inkallade till rektorn. Den, den, den kan jag tycka är inte är jättebra. Jag tycker att, att mammans... Försök inlägga att han är gift med en rektor också. Ja. Och jag kan tycka att, att mm. äh, mammans tjat om barnbarn... <laughs> återigen, det är, det är små petitesser. Det är fortfarande en... En, en, en charmig bok. Ja, alltså jag, jag störde mig inte så mycket på just de här lite klyschorna som kanske staplas lite grann och att den är ganska förutsägbar. För att när det är så charmigt som det här är så för min del så funkar det otroligt bra. Man blir underhållen. Ja, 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 absolut. Så om vi kommer till betyg så, så Eh, skulle jag ge boken om vår vän Benny, som då uppväxte uppväxt i en småstad med allt vad det innebär, en fyra i betyg? Mm, och jag går nog faktiskt till fyra och en halv därför att jag, jag tycker att det här är så jäkla underhållande. Man får en, det är en trevlig känsla i bröstet. Ja, ja, ja absolut. Det, det, det är, eh, jag tror att det stod Genre roman. Ja. Okay. Och det undrar man ju lite varför det inte står filgud Ja, men det, jag, jag har tänkt på det där. Dels på grund av En man som heter Ove, dels på boken som jag snart släpper som, som jag har skrivit lite som en filgud det, det finns filgud i det här, mm. men det är inte en klassisk därför att det finns så pass mycket andra saker som är alltså, li, lite mörkare teman skulle jag säga. En filgud är ofta lite Lite ljusare rakt igenom. Även om det här är lite fluff, fluff så finns det ändå mörkare teman. Så att... ja, jag trodde att det berodde på att det var en grinig gubbe som var... <laughs> det, det, får, det får inte vara feelgood om det en grinig gubbe. Alltså, är... Det kan vara så ja, för lagen. Ja, jag... ja, ja, ja. ja, bra, Nej, men återigen. De... Men jag hade då lika gärna kunnat skriva filgud på den här också. Så att det, det, det är nog lite sådana diskussioner, däcker och... Ja, ja. och så vidare. Absolut, absolut. Vi kommer nog fortsätta diskutera genrer. Definitivt. Så att eh, med två stycken recenserade böcker, där vi var ja, ganska överens om, ja. lite, lite för överens kanske, men det, det får, vi, får vi slipa på till nästa gång. Eh, så tackar vi för oss. Mm. och På återseende. Precis. <laughs>